Och flytten kan tur mellan henne och mig. Och dig, det gör det ju knappt att man säger. Jag frågar mig då om du turar med mig. Jag är fram mellan farliga brunn. Blåsten är hård och fort och möter för sin tur. Vi ska göra land om en liten stund. Vi är på väg i båt över Öresund. Och där jag går över Öresund. Vi tar samma båt som sist. Kaptenen han är glad och rund. Och vi får varsin båt sen sist. Styrman spelar hammador eller båtsman är batterist. Alla klappar tacklän och ingen har frist. Det skummar kraftigt för ett ögonblick. Det är uppehåll nu, det kan ändra sig kvitt. Det bädde läckar bort ett låga bort i sted. Och färgen går över Öresund. Vi tar samma båt som sist. Kapitänen han är glad och rund. Och vi får att vi får sig sist. Styrman spelar han på Norge. Eller båtsman är bara precis. Alla klappar fasten. Och ingen har frist med Öresund frist. Nej då. Så jag liknar den färden över till Helsingör nu. Väderleksrapporten lovar måttlig sikt. Det stämmer för idag. Men man kan göra en sak för att motverka den här frostan då. Kylan. Man kan klappa takten. Så kan man göra. Så kan man klappa på två sätt. Man kan antingen klappa på ettan och trean. Det gör ni just nu. Sen kan man klappa på tvåan och fyran också. Det låter ungefär likadant. Så det kan ni också göra. Nu ska vi sjunga den här refrängen en gång till. Och då ingår det att klappa takten. Så är ni med på det? Jag räknar. En, två, en, två, tre, fyra. Färjan går över Öresund. Vi tar samma båt som sist. Kaptenen har reglar runt. Och vi får varsin båt en sist. Styrna spelar hamn och Norge. Eller båtsman är batteri. Alla klappar tasten. Och ingen har frist. Men Öresund frist. Nej då. Öresund frist.